mat och dryck imorgon i så fall. Mm. Nu har vi med oss Nils Kronberg som är vinexpert. Han kommer hit ibland och pratar och rekommenderar goda viner. Välkommen. Tack så mycket. Vad ska du bjuda oss på idag? Mäsk. Oj, ja. Mm. Nostalgi får jag säga. Vad är mäsk undrar jag? Mäsk, det är alltså vatten, socker och jäst som man låter jäsa. Och efter ett par veckor så blir det mäsk. Jaha. Här ska vi smaka lite. Mm, kan man inte ha provat på Systembolaget måste jag säga. Nej, det här kan man inte köpa på bolaget. Det här måste du köpa av någon gubbe som har det här och jäsa i någon dunket moppegarage. Så här. Okej, men vi säger skål och provar. Det är det som är så härligt med soffan. Det är en ganska stark dryck känner jag. En gång. Men det här är bra grejer. Mm. Det här är alltså grevens mäsk. Den köper man Men det finns dålig mäsk. Det finns skit dålig mäsk. Mm. Alltså riktigt dålig, men därför ska man alltså det här är grevens mäsk. Han står utanför apoteket Myran, bara överkropp och antydan till beltros. Det är bra mäsk. Det här är primavara. Vad äter du till din mäsk? Själv brukar jag dricka min mäsk med värktabletter som jag beställer från Kina. Finns det några dåliga sidor hos mäsken som vi ska ta upp också för diarré? Mm. Tack Nils, mycket trevligt att ha dig här.